turn of the wind. Det kom lite vind nu på natten. Skönt att slippa åka baklänges i alla fall. Och så himla mycket baklänges. Jag kommer säkert fortsätta åka baklänges massa, men just nu så kör kära autopilot. Autohelm. Autohjälm. Hjälmen 3000. Yeah. Fett. Jag såg och hörde något komma upp och andas förut. Väldigt, väldigt oklart vad det var för något. Kan det varit en val? För det såg väldigt stort ut. Eller så var det liksom, det såg väldigt stort ut. Eller så var det liksom en flock av någonting. Jag vet inte. Eller så tappar jag det. Jag ankrade här mitt ute, inte riktigt Öresund. Det ligger typ en sandstrand där. Där borta ligger Höganäs. Ditåt i Öresund. Så yes, det här är... Först så bara när jag vaknade så bara helvete vad varmt det. Men det som är skönt med Sverige är att man kan alltid bli svalkad i havet. För fan, alltså om man åkte utomlands till något ställe där det var så varmt att man inte kunde bli kall ens av att doppa sig. Jag älskar när man ser botten och inte åker på den, såklart. Det ser ut som att det är någon mer som försöker segla. Det är liksom inte... Där är någon som motorseglar. Alltså, man känner sig ibland som den sista seglaren, men... Jag kommer väl inte vara bättre snart för att jag blir för stressad för att jag måste hinna fram också. Så är det väl med alla. Annars är liksom livet på båten så skönt, liksom. Det är så enkelt... Världen är nerkrympt till att man ska ta hand om båten och man blir besatt av vind, liksom besatt av att det ska komma vind så man kan segla vidare. Livet ska vara enkelt, känns det som, liksom. Man ska inte hålla på och behöva tänka på så mycket grejer. Men för att klara sig så behöver man ju äta någonting också, då kanske man måste fiska eller... Sen går ju allting sönder hela tiden också, så att man måste ju ha lite uppfinningsrikedom och pengar. När jag köpte min första båt så insåg jag att jag kunde ta mig till platser där folk har villor som kostar miljoners miljoner. Och jag kunde göra det för en bråkdel av vad det skulle kosta att köpa en sån villa. Och jag kan dessutom flytta min bostad till olika platser och få olika utsikter. Det kändes som liksom ett lifehack som var för bra, liksom. Så om man kan tycka om att vara på sjön på en båt så kan man liksom få tillgång till de mest fantastiska platser och utsikter som finns, liksom. Och om man har en segelbåt och det blåser så kan man också ta sig runt. Alltså visst, det finns en väldigt bra sägning som är att segling är det dyraste sättet att ta sig någonstans gratis.
Och det är nog sant. Men jämför man med att, alltså som typ de flesta i min ålder med heltidsjobb och allting, tar ett bolån och köper en villa eller en lägenhet i någon stad för svinmycket pengar. Alltså jämför man med dem, så att ha en båt att bo på är ju liksom ingenting i jämförelse vad det kostar. Men det är klart det kostar saker med alla små prylar och allting som går sönder hela tiden. Men fint, det är lite lätt medvind och vi rör oss nu i 1,5 knop enligt GPSen då. Jag har inte fått igång någon knopmätare på den här båten. Jag hade en på min förra båt som såklart gick sönder också. Så man kunde mäta hur strömt det är också. Rör jag mig framåt så på GPSen så är jag glad. Jag tror att jag håller på att utveckla en kärleksrelation till min autopilot, alltså. Platslens. Alltså ta ett segel på varje sida för att segla perfekt medvind. Brukar vara svinjobbigt och svårt att hålla kursen. Men min autopilot så funkar det. Sjukt. Så att trots att vi har lite motströms här i typ Öresund så kommer vi framåt. Och det är ju nice att komma framåt. Autohelm 3000. Ja. Skål på er landkrabbor. Vi rör oss över vattnet, men vi står still. Jag har stirrat och kollat på den där bojen hur länge som helst och på sjökortet. Så kan ni se hur det ser ut. Det är för strömt här, jag har för lite vind, så att jag måste nog puttra lite. Åtminstone kanske till det lite grundare vattnet där det kanske strömmar lite mindre. Får se. Skärmen dimrar ner sig när det blir ljust. Men där ser ni. Vi körde rakt och sen så tog strömmen över. Det är så segt att köra motor. Hade det bara blåst lite. Jag var tvungen att blöta ner mitt linne för att få lite kyla också, för att det är så kaffetunga. Det är så varmt där i bojen. Jag tror det är bäst att köra lite här innanför där det inte är så djupt kanske. Kanske är det så att det strömmar mest i mitten av sundet. Jag vet inte. Det går i alla fall snabbare på det grunda vattnet. Kanske uppåt 1,9 knop som mest. Och på det djupa vattnet typ 1 knop. Så att definitivt mindre strömt i det grunda vattnet. Så det är ju kanske, det är någonting man får lära sig i alla fall. Jag hoppas verkligen att jag har bensin nu så att jag klarar mig hela vägen till Helsingborg. Annars så blir det liksom, ja, väldigt, väldigt kul. Kanske måste driva tillbaka och sen puttra in i någon liten hamn här och tigga till mig bensin av någon eller något. Helst slipper jag det. Jag håller på med en tankadapter så att jag ska koppla in den här på bensinslangen från dunken på motorn där, och sen har man en koppling och så kan man koppla isär en extern dunk, så slipper man tanka var 45 minut och slipper vara lika nervös typ in i en hamn och sånt. Då är frågan, eller jag vet inte hur bra motorn suger, bara så att det ska vara ett visst självfall, men ligger den där uppe på bak på båten så borde det räcka. Jag hoppas att det funkar. Där framme ligger Helsingborg och jag hoppas verkligen att bensinen räcker dit. Annars så kommer jag behöva kasta ankare precis utanför Helsingborg och
ro i land gummibåten och köpa bensin och köra in. Det hade jag helst kanske sluppit, men ja, det är det värsta som kan hända liksom. Det blåser ingenting och ingenting. Jag vet inte, någon skulle kunna göra inbrott i båten medan jag ror i land typ. Det hade ju varit segt, men ja. Jag vet inte om ni hör, men det är ett extremt oljud från alla människor. Vilken ångest när man har varit ute på havet. Man liksom, ja, jag vill inte gå i land. Jag vill inte. Ska jag i alla fall bada innan. Varför skulle man vilja bo i stad? Man vill ju bo så långt ifrån sånt där kaos som möjligt. Och vad skulle kunna vara längre bort från allt kaos än mitt ute på havet? Bensinen räckte i alla fall, så jag tankar precis. Och nu är det bara kanske 500 meter upp och in. Så mission successful i alla fall. Eller man ska aldrig ropa hej i och för sig. Jag la till här vid bensinmacken och ska fylla alla dunkar som jag kan med bensin. Jag är alltid sjukt nervös innan jag ska lägga till, men när det inte blåser någonting så är det inte något svårt faktiskt. Så jag ska se om jag kan kolla ut en grön plats kanske och lägga mig här i natt så jag kan ladda batterier lite grann. Jag tror inte jag behöver det egentligen, men ladda lite batterier och handla och lite grejer. Hej då Helsingborg! Jag kände inte för att betala 300 spänn för att ligga i en hamn full av festande människor. Jag känner mig liksom för förvildad för det just nu. Så jag drog igen. Men jag hann handla lite så att jag ska äta lite glass. Så yes, lyxigt. I alla fall fortsätta ut i vansinnet. Kanske ankra utanför Ven eller någonting. Förhoppningsvis så är det inte lika strömt längre här där det öppnar upp sig. Fan vad människor låter, jag inkluderat just nu. Alltså, alla djur måste hata oss jäkla mycket. Alltså, vi är så sjukt störiga. Alltså, det är inte klokt. Yes, skål då. Snabbare ändå att motorsegla än att bara köra motor så här, i alla fall nu. Nu kommer det lite bris här. Nu är det nog dags att döda motorn oavsett om den är slut eller inte. Och segla lite istället. Men vi gjorde två knop i alla fall på GPSen så att I feel hope. Hör ni dunka musiken? Alltså, jag känner mig ganska glad att jag stack. Snart infinner sig nog tystnaden när jag lämnar Helsingborg och ser hur mycket den här vinden gör. Det var ingen värstingvind direkt. En alldeles färsk potatisgratäng och en större pramen. Vilken lyxkväll. Och live Navionics, hur vi driver baklänges. Kolla upp det där Lord Byron-citatet. Jag vet inte hur bra det stämmer överens på mig egentligen, men för jag tycker inte så jättemycket om människor och sånt. There is pleasure in the pathless woods. There is a rapture on the lonely shore. There is society where none intrudes. By the deep sea and music in its roar. I love not man the less, but nature more. Dunka dunka. Det är kul att festa säkert om man är på det humöret. Och om man har kompisar, men just nu är det bättre att vara till havs. Vi driver dock bara i sidled så att... Ja, får nog köra motor för annars kommer jag inte komma fram.